Välkomna allihopa till en ny video och jag vet inte om det är fortfarande serien av vägen till Cristiano Ronaldo, men vi kör på det. Jag har nästan gett upp på den här serien för att Ronaldo är så himla dyr, och det ni ser på skärmen här, det är precis innan Team of the Year. Jag har sålt hela mitt lag, får ungefär 500 000 coins, och jag hade sparat så himla många packs inför Team of the Year, så det här kommer vara en Team of the Year pack opening. Och sen kommer jag även visa lite gameplay på mitt nya lag. Och som ni kan se här, jag har skaffat in det här specialkortet Suarez. Jag har även gjort specialkortet Dybala. Men det var svårt att få till ett lag tillsammans med dem. Men hur som helst så har vi en hel del packs att öppna, och jag kommer bara visa er highlightsen, så inte de dåliga packsen som jag får, utan bara de som är bra och walkouts, eller vad det heter, det här när det kommer upp en flagga och sånt. Och ja, samtidigt så tänkte jag att vi kommer prata lite generellt när det här pack-openingen pågår. Så efter pack-openingen så har jag gjort även ett riktigt, riktigt bra lag. Ni kommer vara säkert lite skeptiska på val av spelare som jag har i mitt lag, men jag kan säga så här, jag är i nuläget helt obesegrad med det laget. Jag har inte superbra, kan man säga, försvarslinje om man räknar i pace. Så jag kommer visa er vad jag har. Och jag har alltså aldrig förlorat med det laget. Och jag spelar lite offline, jag sjönk ner. Eller jag, förlåt, jag spelade lite online fast off camera. Men jag sjönk från division 3 till division 4. Så det var, jag hade ett dåligt lag innan Team of the Year. Så jag tänkte okej, jag ska inte spela mer. Jag väntar till efter Team of the Year. Och efter Team of the Year pack opening så ska jag sätta ihop ett bra lag och försöka jobba mig själv uppåt i Division Rivals. Och det är exakt det jag har gjort. Jag har satt ihop ett lag, och som sagt så är mitt lag obesegrat just nu. Aldrig förlorat. Och alla matcher som ni ser, det är, jag tror jag har spelat 3 eller 4 matcher innan allt som är inspelat idag. Och alla är alltså obesegrade. Så ni kommer ta och se vad det är för lag jag har och vem som är kingen i liksom mitt lag som håller hela laget uppe. Hur som helst, vad jag skulle säga är att det är lite svårare för mig att få videos lite mer regelbundet, och jag tror att jag kommer behöva nästan typ lägga ner den här serien. Jag kommer säkert spela av i sidan av och lägga upp kanske videos då och då, men absolut inte veckovis. Jag klarar inte av det. Om jag får upp kanske varannan vecka eller var tredje vecka så är jag väldigt nöjd, men det kan bli väldigt svårt, och jag vet inte hur länge jag kommer kunna hålla det här tempot med just FIFA och sånt. Jag tycker om att spela FIFA, tycker om att göra detta, men jag har helt enkelt inte så mycket tid, och det är väldigt tråkigt för jag tycker väldigt mycket om det här. Men hur som helst, vi ska inte prata om det, det kanske ändrar sig, och jag ska försöka göra tid åt det om det är möjligt, men vi får se vad som händer. Jag kommer lägga upp lite random saker, så jag kommer försöka att inte ha så här serier som pågår, så här vägen till Cristiano Ronaldo eller My Player. Sånt kommer typ inte komma upp. Kanske vägen till Cristiano Ronaldo, men då blir det mer Ultimate Team. Men jag tänker liksom inte kämpa ihjäl mig för att försöka få Cristiano Ronaldo. Så det kommer inte hända. Så ja, det är väl det som jag tänker är viktigt för er ändå att veta, så att det blir lite svårt att få upp videos. Men ja, vid sidan av, självklart YouTube, jag har ju mitt jobb, jag är som sagt läkare. För er som är old school känner ni säkert till att jag pluggade som läkare och var läkarstudent när jag höll på med YouTube som mest. Och det var egentligen när jag var utomlands ändå. Jag pluggade liksom i Rumänien, och jag hade ingenting för mig på det sättet vid sidan av plugget. Så det var därför jag höll på med YouTube, för att liksom kunna sysselsätta mig, och jag tyckte det var så kul. Ja, så det är väl det. Det som ni ser framför er, det är pack openings av de här icon swaps. Jag hade fått en hel del bra packs, och jag hade även fått de här plus 83 rated spelare och plus 85 rated spelarpacks, och ni kommer se vad jag kommer få här. Vi har ändå fått en hel del okej spelare. Jag är faktiskt väldigt nöjd ändå med min pack opening. Och som ni kan se, jag får Kanté, jag kan spoila lite hur mitt lag ser ut. Jag gjorde en hybrid mellan typ vad blir det egentligen? Det blir lite blandat, men det blir lite spanska ligan, lite Premier League, och så även en spelare faktiskt som är från
vad heter det, Serie A. Och varför jag klippte här, det är egentligen mitt 83 rated spelarpack. Som ni kan se i nästa flik så kommer vi se vad jag kommer få det här. Vi har en flik till av spelare. Det ser inte så bra ut. Det är för många 83 rated. Och som ni kan se här, utan att spoila, vi får 84 rated. Och vi närmar oss slutet. Och den bästa spelaren som jag får, det blir vem annan än Mané. Så kylig han är. Den som vet den här meningen, ni är guld. För att det var från, är det FIFA 14? Ja, ni får verkligen rätta mig. Mané, så kylig han är. Det var riktigt kul vid den tiden. Det var den 83 rated player pack från Iconswaps. Och här har vi vår 85 rated spelarpack. Och vi fick tyvärr ingen team of the year. Det var mina två bästa kort eller så här packs som jag hoppades att jag skulle få en team of the year, men tyvärr fick ingen ingen team of the year i år heller och har aldrig fått det. Det var faktiskt ett riktigt dåligt 85 rated spelarpack, så om ni har fått bättre så hoppas jag verkligen på det, och ni får jättegärna skriva i kommentarerna vad det är ni fick. Men vi har alltså gått ner i division, vi är i division 4 och det här är mitt lag som ni ser här. Det är ett riktigt, riktigt köttigt lag. Jag ändrar till 4-2-3-1 in-games och den som gör liksom hela mitt lag, det är mittbacken Thiago Silva. Och jag ska förklara till er varför vi har honom. Thiago Silva har aldrig förlorat egentligen en match på fut. Men han har på player traits, han har det här leadership. Jag vet inte om det heter något annat på svenska. Typ någon form av ledarskap eller något sånt. Det är han som får kaptensbindeln. Det är liksom väldigt viktigt. Jag köpte faktiskt in Van Dijk innan jag hade det laget. Och jag förlorade faktiskt mina matcher. Så jag tänkte, jag vet inte vad det är jag gör för fel. Jag har Van Dijk, typ spelets bästa försvarare. Men sen så tänkte jag, nej, vi får satsa istället på att köpa Messi. För jag hade inte pengar för att köpa Messi och göra det här laget om jag hade Van Dijk. Men det här sista delen av videon, den kommer gå ut på att visa er hur bra försvar jag har i laget. Alltså jag kommer visa er mina mål och sånt. Men mitt försvar är så otroligt bra. Han här, Ansaldi, är den bästa högerbacken jag har spelat med. Han är fantastiskt bra. Han är inte bara bra på att försvara, utan han är lite som en mittfältare egentligen. Alltså han har lite den här bolltouchen. Inte som en försvarare. Ni vet att när en försvarare nästan har bollen och passar. De är så klumpiga. Men inte Ansaldi. Och vi, alltså Thiago Silva, han har väldigt låg pace som ni kan se, som ni vet då. Det är därför liksom ingen vinner. Men kolla typ den här brytningen av Thiago Silva. Han är liksom så kylig. Han är så smart försvarare. Han är seg, så jag förlorar ju självklart om jag det blir en springtävling. Som typ här. Han sprang förbi, men jag försökte glidtackla honom. Som tur är, jag tror Alisson gör en bra räddning. Och det gör att han får en stolpe. Han leder ju fortfarande med 1-0. Och ja, ni ser, kolla, just de här hatar jag. När de springer rätt in i våra spelare. Och sen så går de bara igenom på något sätt. Bollen studsar förbi på något sätt. Och det liksom bara går igenom. Där så försökte han göra samma sak igen. Thiago Silva är där och stoppar bollen. Men alltså Pogba och Suarez har varit riktigt, riktigt, riktigt bra. Pogba spelar jag som en, vad heter det, cam på 4-2-3-1-formationen. Så jag sätter honom som cam. Jag sätter Messi på vänsterkanten, Mané på högerkanten och Suarez på toppen. Och som ni ser här, vi vänder 80:e minuten och han försöker göra samma sak igen. Han försöker sprinta hela tiden och försöker liksom gå igenom mina långsamma försvar, om man säger så. Thiago Silva, återigen en riktigt fin tackling. Han gör samma sak där, försöker springa förbi Thiago Silva, men det lyckas han inte i den 87:e minuten. Och vi försöker hålla i bollen, han försöker pressa högt och det gör att Messi blir fri och självklart gör världens bästa spelare ett mål. 89:e minuten, 3-1, och nu försöker han igen. Kolla, han gör samma sak. Ni har säkert varit med om detta. De bara springer rätt igenom och försöker gå förbi liksom försvaret. Här gör han samma sak och så händer det där. Jag hatar det där. Jag hatar verkligen det där. EA förstör det här spelet med det här konstiga grejen att de kan bara springa rakt fram. Det är liksom väldigt, väldigt irriterande. Hur som helst, åter en match som vi vinner. Vi vinner alltså 3-1 och vi spelar mot den här killen. Som ni ser, de har väldigt bra lag. Jag spelar mot faktiskt ganska bra spelare. Och det här var den svåraste matchen som jag har spelat. Han börjar väldigt bra. 2-0, 32:a minuten. Har fortfarande inte gjort ett mål. Han gör samma sak där. Springer rätt förbi
på Vidic. Vidic lämnar ifrån bollen och vi ligger 3-0 under. Jag trodde det här skulle vara med första matchen som vi förlorade. Men som jag redan har sagt i början av videon, vi har spelat med detta lag och är obesegrade. Så vi på något sätt, antingen spelar vi lika eller vinner utan att spoila mot den här killen. Men ni ser, det är Thiago Silva och Vidic i försvaret. Och jag har, alltså jag älskar mitt anfall. Jag har Suarez, jag har Messi, jag har Mané. Tyvärr, det som är lite dåligt, Pogba har inte ett så bra avslut. Jag har lagt honom på, jag vet inte vad det är för kemikort på svenska, men det heter Dead Eye när det finns 3 pluppar på skott och 3 pluppar på passning. För den gör att man får 15 i avslut, men han kan ändå inte avsluta. Ni kan se att han får väldigt många chanser. Och om han hade suttit sina bara chanser hade vi haft 4 mål just nu. Men han sätter den här chansen i alla fall och så blir det 3-3. Och det är 69e minuten och han har problem för att det är Thiago Silva som faktiskt spelar upp sig i matchen och försvarar riktigt, riktigt bra för oss. Och här kan ni se honom, kolla här, han försöker springa mot oss och vad jag gör just nu som jag inte gjorde förut, jag glidtacklar. Jag hatar den där bollstudsen så jag glidtacklar heller för att försöka få kontroll på bollen. Och här kan ni se 89e minuten, Suarez med vänsterfot. Och ni kan inte tro jag höll på att gå i taket, men det var faktiskt offside. Så vi förlorar, eller inte förlorar, men vi spelar 3-3, vi spelar lika. Jag var ändå nöjd, jag har inte förlorat med detta laget. Så jag vill ändå skryta att jag är obesegrad, det vill jag liksom göra. Men det var väldigt nära att vi kom iväg från den matchen med en vinst. Och det tycker jag att vi borde. Om Pogba hade suttit sina chanser så hade vi gjort detta. Och som ni ser här, vi är återigen på vinstspåret. Vi börjar riktigt bra med 1-0. Thiago Silva återigen visar sina försvara skills. Och har ni problem med att försvara så ska jag förklara till er exakt vad det är jag gör. I början av matcherna, det fanns ett klipp där som kanske ni inte förstod. Jag pratade om någonting annat samtidigt då. Det som man gör är, man har ju liksom 4-2-3-1. Det betyder att man har 2 CDMs och det är de som är nyckeln. Det är väldigt viktigt att man inte går ut med sin backlinje. Går man ut med sina backar, självklart så blir det problem. Däremot är backarna dina sista spelare, då måste man ju ta dem. Men man ska försöka att inte, som ni ser här, kolla, jag har Thiago Silva. Jag försöker försvara här, det går inte, sen kom Vidic och hjälper till. Men man måste ju försöka få sina CDMs att komma tillbaka. Styr en CDM och ha honom liksom vid backlinjen och försök blockera för honom så att han inte kan göra någonting. Om man vill ta ett långskott, hellre det än att han passar någon som är närmare straffområdet. Ungefär så gör jag. Och sen får det gå som det går. Man får försöka försvara och vara kylig. Kolla här, jag är till exempel Ansaldi. Jag har inget annat val än att gå för Thiago Silva. Jag stod lite mer på vänstersidan med mening för att Alisson skulle kunna täcka. Och det gjorde han, tack och lov. Och alltså kolla här, CDM-en. Titta vem jag springer tillbaka med. Det var Valverde, men jag var tvungen att ta Thiago Silva för att han var för snabb helt enkelt. Och det är de, folk har riktigt bra snabba spelare. Så jag har inget val, ibland måste jag gå med mina mittbackar. Men så mycket ni kan spela tillbaka med era CDMs och ha lite snabbare CDMs så hade det varit bättre för er. Kanté, jag tycker han är riktigt bra. Han har liksom han har riktigt bra försvararstats och så. Men han har ingen superpassning eller superskott på det sättet. Samma sak med Valverde. Han är väldigt stabil, Valverde. Och har varit 86 i pace eller något. Det är helt otroligt vilken bra spelare det är. Det är ett riktigt bra ultimate teamkort. Har ni inte provat honom så måste ni göra det. Jag hade gärna velat till exempel prova andra CMs typ Modric och sådana spelare, men ja, just nu så har jag det här laget. Jag älskar det här laget jättemycket. Jag kommer säkert bygga något annat lag. Jag vill jättegärna ha ett lag med Zlatan. Men Zlatan är ett för dåligt kort. Det var även någon som sa det på kommentarerna att han är för dålig och han är för långsam. Men jag tror faktiskt, jag har blivit lite bättre på FIFA, eller ganska mycket bättre måste jag väl ändå tycka. När jag har gått obesegrat så här många matcher, det har jag aldrig gjort. Och särskilt så är det för att jag har ett sånt här bra lag. Och det som jag gillar med Suarez, för det första det här specialkortet, han har 4, nu ska vi se att jag säger rätt. Han har 4 i skill moves, 4 stjärnor i skill moves, så
som inte hans andra Suarez-kort hade. Det som jag visar här, det är att när jag bytte spelare så fick jag Alex Tejes som är på kanten en Thiago Silva, och när jag försökte byta till Thiago Silva så var han redan förbi, så jag skyllde på EA där. Men kolla in det här Messi-målet, det är ett riktigt Messi-mål. Det är riktigt kyligt, det är en av de finaste målen jag har gjort. Kolla på honom, han tar hela laget. Och jag måste säga, Messi är ett fantastiskt bra kort på Ultimate Team. Om ni inte har honom, han är väldigt billig. För ungefär 300 000 så kan ni få liksom Messi 93 rated. Alltså kolla in den dubbelräddningen från Alisson. Helt otroligt. Men alltså Messi, alltså det är ett riktigt bra kort. Han har så hög i dribbling, han har så bra acceleration. Och det är det som krävs i detta spel. Folk kör sprint speed, men acceleration är det viktigaste. Sprint speed är bra, men det är de här små kan man säga manövrerna som räknas mer, och att man är mer kylig. Kolla här Messi igen, men synd att det inte blir mål där, men han gör, alltså han skapar så mycket kaos. Det här laget med de som jag har på toppen skapar så mycket kaos. Jag hade väldigt mycket tur här, som ni kan se bollen studsar till mig i 90:e minuten. Och ja, han blev såklart jättesur, han var nära att komma förbi, fick iväg ett skott där, men tyvärr var det sista som han gjorde. Och vi vinner det här 2-1, återigen obesegrade, vi slår allihopa. Jag går från division 4 till division 3 och jag tågar på väg uppåt. Så jag har inte spelat FIFA sen jag spelade de här matcherna, så jag vet inte om jag är fortfarande obesegrad just nu. Men jag ska spela in, för jag tycker det är väldigt kul att jag är obesegrad. Jag ska se hur länge det här håller. Jag kanske tar mig hela vägen till division 1, vilket jag inte tror, men självklart jag hoppas. Och ja, som sagt, vi pratade om att jag skulle gärna vilja ha Zlatan och bygga ett lag runt Zlatan. Det vill jag göra och testa och se. Men det gör vi kanske när jag börjar förlora med det här laget. Men just nu så tycker jag jättemycket om det här laget. Jag packade Mané, jag packade Kanté. Vem mer packade vi? Vi packade Alex Tejes. Så vi hade jättemånga spelare som liksom jag packade och byggde ett lag runt om. Så det var väldigt trevligt att jag inte behövde slösa pengar för dem, för annars hade jag behövt ta lite billigare alternativ. Men ni kan se, alltså min spelmotorik är mycket bättre. Kolla här hur jag försvarar. Jag har Valverde och Kanté så mycket jag kan. Och här Thiago Silva, riktigt bra försvaret av honom. Han kommer förbi här och det gör han väldigt enkelt. Men tack och lov, Alisson, riktigt bra målvakt. Jag vet inte vad ni tycker om honom, men jag ser att jättemånga spelar med den här Pope, eller jag vet inte om han uttalar hans namn som Pope från Premier League. Jag tror han är någon 82 rated eller något sånt. Han har jag faktiskt spelat en gång när jag pushade Squadbattles, för jag hade honom och det var liksom den enda Premier League-spelaren som målvakt som jag hade. Så jag spelade honom. Han gjorde faktiskt sjuka räddningar för mig, men jag vet inte om jag vågar köra honom faktiskt istället för Alex Tejes. Eller förlåt, vad säger jag? Alisson. Det var det jag menar. Men jag kör Alisson just nu, jag är väldigt nöjd med honom. Vi går obesegrade, så jag brukar säga det, man ska inte byta på ett vinnande koncept. Har ni ett vinnande koncept, kör på det. Och det är helt okej att förlora då och då. Det är liksom, det gör alla. Men inte jag just nu. Men ni kan se, kolla laget här. Alltså Mané på högerkanten är alltså riktigt farlig. Jag gillar att köra att man har samma fot på rätt kant. Folk gillar att köra fel fot på kanten för att kunna liksom göra en finesse shot in i mål. Men jag gillar hellre att man skjuter så här som ni såg på Mané där. Vad säger man? I motsatt sida. Eller att man kan göra in ett inlägg. Jag tycker det är viktigare. Jag får mer av de chanserna än vad jag får läge att göra en finesse shot in. Så det är viktigare för mig. Så därför brukar jag högerfotad på högerkanten, vänsterfotad på vänsterkanten. Eller alternativt det bästa är om man skulle ha ett femstjärnigt svagfot, så spelar det absolut ingen roll. Och hade jag inte packat Mané så hade jag kört Son på vänsterkanten. Eller vänta, vänsterkanten. Nej, högerkanten blir det då, för Messi skulle kört på vänsterkanten. Men som ni kan se, det var lite gameplay där och lite pack opening, så jag hoppas ni tyckte om den här episoden. Den blev lite lång, men jag tänkte att ja, det var så mycket, vad ska man säga, som jag hade spelat in. Så jag tänkte att det här får ni självklart se på, och jag har ändå samlat på mig ändå ganska mycket sen Team of the Year. Och ja, jag vet inte när nästa video kommer bli, men jag hoppas ni tycker om den här videon. Ni får jättegärna lämna en like, en kommentar, jag läser alla era kommentarer.
Så får vi se hur länge vi kan gå obesegrade. Så hoppas jag att vi ses snart. Jag vet inte som sagt om det kommer komma ut eller när det kommer komma ut. Men vi håller tummarna och så får vi se vad som händer. Och jag hoppas att ni har det väldigt bra. Och vi syns till nästa video. Ha det gött allihopa.